Kära publik, välkomna till våran sagoskola. Det här är ett klassrum. Fröken står vid tavlan och barnen är på väg in. Ni känner nog de flesta. Här kommer massa katter. Pelle Svanslös och Maja Gräddnos. Och Fritz och Frida. Och här kommer Knatte, Fnatte och Chatte. Alice i Underlandet har kaninen med sig. Där kommer Madicken och Elisabeth. Alfons är tillsammans med Molgan, men han syns inte. Och här kommer ännu fler. Vajana och Aladdin med sin lampa. Och nu kommer Tommy och Annika och herr Nilsson och lilla gubben. Men var är Pippi? Man måste våga lämna stranden i sikte för att upptäcka nya hav. Wow! Välkommen lilla Pippi. Det var länge sedan sist. Ja, jag tänkte att jag behövde lite puttifikation. Sen så har jag en fenomenal idé. Jag får gå affärer igen. Eller ska du ha kalas? Lugn nu, låt Pippi berätta. När ser ni, vi sticker till Paris. Här har mina guldpengar. Reskassan. Där i Paris kan ni tro. Där finns det bagerier, affärer och godisbutiker. Wow! Jag kan visa den där. Den
är det bäst att vi lär oss franska. Nej, jag åker dit för att ha roligt. Underbart. Paris är min dröm. Jag har bara varit i underlandet och där finns varken affärer eller bagerier. Jag är mycket upptagen. Jag hinner nog inte följa med. Hur är det med strömming i Paris? Eller förresten, det behövs ingen strömming när man är förälskad och så är man kring på takpåsarna i den blåa skymningen. Jag kan några ord på franska. Bonjour, merci. Bonjour, merci. Det där hajar man. Men vad heter tjur på franska? Och vad heter mördare? Vänta, va? Finns det tjuvar i Paris? Då vill inte jag åka dit. Och inte Morgan heller. Thank you.
ni behöver inte vara rädda. Jag är med. Och jag är starkast i världen. Och titta, här brukar jag ha med mig. Ture Sventon och Kalle Blomqvist. Världens bästa detektiver. Då kan vi väl besöka farfars Tivoli i Paris. Vilket Tivoli då? Vår farfar Walt Disneys. Jag vet, mina Disneyland. Ja, dit vill vi åka. Jag vill hellre klättra upp i Eiffeltornet. Du är inte klok, Madicken. Jag vill bara klättra upp i triumfbågen. Jag vill åka båt på floden Seine. Men vad nu? Det här är ju över Slottsgatan i Uppsala. Hur hamnade vi här? Där sitter elaka Måns och mumsar på en strömming. Och där är Bill och Bull. Och där kommer skurken Vill Vessla. Snodda sillar är goda sillar.
Mr. Mons, I presume. Oj, yes of course, störst och bäst och vackrast i stan. Jag har något mycket viktigare. Jaha, inget viktigare än strömming, men stulen ska den vara. Får be om ursäkt, men mitt ärende överträffar faktiskt det mesta. Från säker källa har jag hört att Pelle Svanslös ska resa till Paris och att den där sturska Pippi Långstrump och hennes dumma apa ska med på resan. Sa du Pelle Svanslös? Just densamma. Det tänkte jag kunde intressera henne och jag tänker själv finnas på plats när de kommer dit. Intressera är bara förnamnet. Jag menar principer när det gäller svanslösa kattkräk. Måns har prinsar och pipor. Och prinsessor som piper på lösa svansar. Hörri, tyg nu! Kan jag uträtta denna konversation som att jag bör uträtta något för katternas hövding? Oj, men tackar. Ja, släng dem i fyriså. Det får nog bli floden sen, som är jätteskitig. Pelle är en scenskit. Skitscen är det rätta ordet. Äntligen är vi i Paris. Där står Pippi och räknar in barnen så ingen saknas. 1, 2, 29, 77 och 14. Är alla här nu? Den som inte är här måste räcka upp handen. Då får det bli Nilsson och kaninen. De står inte här som de skulle. Va? Vad är det du säger? Vad är de då? Jag såg dem när vi stack på bussen nere för triumfbågen. Och jag såg dem absolut stiga av bussen. Va? Vart har de tagit vägen? Kaninen är nog på väg till ett viktigt möte. Det är en alltid. Nej, här har gått ett allvarligt brott. Någon har kidnappat dem. Ständigt denna vessla. Den som ändå hade en temla. Jag är också hungrig, men jag vill hellre ha te och kakor. Det fick jag alltid i underlandet, för där var klockan alltid 5. Alla blommor.
Vi är också hungriga. Vi kan täcka oss ett torskhuvud, men helst vill vi ha strömming. Finns inte i Sam, fattar du väl? Jag vill ha anklor, det är en fransk läckerhet. Anklor, det ska inte vi ha. Vi vill absolut ha vegetariskt. Vi är gluten. Och laktosintoleranta. Och jag vill ha en stor prinsesstårta. Jag är ju curryduttprinsessa. Men du kan väl ändå inte äta en hel tårta själv? Kan inte jag. Jag äter 3 tårtor i veckan. Jag vill ha köttbullar med lingon, och det vill Morgan också. Lingon är bara för småglin. Det här tycker jag verkar läskigt, och det tycker Morgan också. Här i Paris. Kom Kalle, det är bråttom. Kolla, hoppas du får med sig kaninen och herr Nilsson. Har herr Nilsson mobilen med sig? Nej, det har han inte, för han kan bara räkna till 5. Kaninen då? Han har en dator i sitt fickur. Vilka av er har såna där mackapärer? Vart är vi på väg? Till Jochten de Plant. Är det en djurpark typ? Ja, och du betalar bra för nya djur. Och du vet Vesslan. Det här kan bli farligt. Vesslan är alltid farlig. Men jag med guldpengar som jag fick av Pippi. Guldpengar öppnar dörrar. Enligt mitt synsätt luktar det här muta, men nöden är ingen lag. Nu börjar hända saker. Kalle och Ture försöker hitta herr Nilsson och kaninen. Titta, där borta står de. Vill Vesslolle på att sälja kaninen och herr Nilsson till chefen för djurparken? Detta illdåd måste vi förhindra. Vänta här, rör inte fläcken. Jag och Kalle ska ta hand om Vesslan. Heja Kalle, heja Ture, bravo! Men vad vill Vessla? Vad är all
glad heta. Är det det jag står och pucklar på? Ja, lägg av! Noll koll, hur har du fått hjärnsläpp? Var det inte det jag anade? Vesslan har smitit igen. Ja, men kom nu. Vi måste leta rätt på de andra. Fick ni tag i Vesslan, eller? Han fick sig en riktig omgång, men han kom undan. Men vänta, vem var det där? Du kunde ju faktiskt ha ramlat i vattnet, eller? Titta där! Där springer han ju! Men det är Vesslan! Ständigt denna Vessla! Är du skadad, Pelle? Nej, men du är nära ögat. Ungefär som Måns brukar göra. Men han är väl inte här, va? Jag känner Vesslan. Han är i maskopi med Måns, det vet jag. Nu står jag på lastkajen, mitt i dramatiska händelserna. Jag ser Pippi och Alice återfinnas med två kidnappade, men lyckligtvis räddade. Jag ska försöka få ett par ord med Pippi. Gratulerar, fröken Långstrump. Världsomseglare om jag får be. Åh, jag vill också ut på havet och se vad jag kan nå. Till. Har vi några skadare? Inga skadare, men Vesslan smet tyvärr igen. Ja, men det viktigaste var väl att vi räddade herr Nilsson och kaninen. Men hur gick det till? Behövde ni rädda våld? Aldrig våld, men guldpengar i susen. Alice, hur upplever du din situation just nu? Som att vakna upp ur en dröm. Thank you.
måste vi hoppa in i bussen så vi inte missar flyget. Även du, Alfons. Men jag ska bara... Ska